Góðan morgun og hjertaliga velkomin í 100 ára fóingar rættja Norrlösnum. Við erum bótt nú stödd í hölnum, hér húsunum og tjallarnum sem Norrlös er heldur til. Klokkan ekki svo reallig hann ekvinn, men allúka vel helt fíkt að fölkja. Det svo leist að þú menna lytla löte, eller faktisk nú klokkan 20, så hafa hefur redaktionen að Norrlösnum lætti upp fyrir og opnum húsa. Og hér verir allt möguligt að skrona í delnum som kemur. Og menna lytla löte så fær við þetta Men samröver vi tar ner och lever och John William. Men är en bit färre alldeles som att bygga vid kjöln. För en gång dags gesten om så har ett fint en bojar man av vi kjöln. Kári Olsen, välkommen nu i fängare. Tack ska du ha för det här verkligen. Kári, du var så kjöna läser här i morgon. Kvart är det som du just var lyssna? Att den här namn är kjöln till klagsöka. Det är rymligt nörlöse som fyller hundra. Och att ett blä hur ivel är vi hundra. Här i färgen, det är flott och som värsta mörkelsöndingen kring att göra några borsarjur så jag förtäller han när här var pratar vi med John William och Lever och så har Torsten tagit det och Norrlösa är Norrlösa som det ständer försörjning i det sitter jag inte på det, vi till Norrlösa och jag är 100 år så själv om det är att göra några borsarjur det är I kringvarsmån och vi släpper ju inte om att vi först är det som det är spoilerjink mittlen kringvarsbö och Norrlösa Gossi Olvar som hällde då att han spoilerjinken är Han är, låt mig säga att han är honalig Gossi så är det här som från trypphattlen som är morgonsändningarna så är det honaligt att höra jargonget och oliver särskilt oliver där han tåsar om att det är vid högstegpressarna och jag vet att han menar näka av det men det är östning en god kart runt att ha honom ut här att det gör den så ska det vara och det är det alltid vara att lyssna till att röja mellan fiskvinn och högstegen och så högstegen och visst här då är tablurer som tjejer det ska vara Du kanske syns nu på en tjänare att det att kunna hålla hundra föringar där som är förutsatt mig är det allra största ting om tjänaren går nu I hundra år nu behöver tittning fyra föringar eller behöver det ganska tittning fyra Atlanten. Jag hållt jag till tittning fyra Atlanten. Jag spurde nämligen Oliver förra morgon vad jag finns ett tillfälle från till från Atlanten Norrlösen och det är tam milen här norr som kan vidgöra tatt. Alla ögonen som är här I Norge som så allt färre folk kan följa vilka det är som gånger finns här I Norge hur så klarar vi innan så hur ser utdragande här hur ser det av Norrhavnen och ja, allt simpelt än då är det väldigt tydligt att man häver den här gåva press här I Norge som däckar allt område och det är hur Norge så klarar utmärska Hällde du, nu är det färger och sånger som en av mest räka läge John William och Oliver Hällde du att man har mäknat att rika nu är det olika personliga engagerar er är det det här personliga engagemanget som ger att det kan bli vi att halta eller hällde du att det är en gång till kämra sig själv Själv var det att det är färger och sånger och så är syster John William Östny här som grafiker Alltså, man säger att man så långt kan arbeta tillsammans med familjerna. Men det kan ösna ha oss några fyra månader, vill jag tro. Det har vi gjort med en kvarlansvar. Och lever över här I 45 år halvt där man var. Och John William så kom till, han ville släppa som Oliver säger, han ville släppa till Bernavägen. Men Oliver hälsade att han skulle inte komma. Det var en yngst och fler än detta. Men åbenbart så har familjebanden tryckt lyckan ägst med ett arbete. Och hon och damer kom här. Så I hälsade för honom akkurat vid Norrlösen. Halvt jag familjebanden tryckte lyckan ägst. Och för arbete jag glöjde rättliga väl sådant. Så det var inte skönt. Så det kan politiskt och det som agiterar han skriver läsarbrev det brukte ju Norrlösa I Öjlenäck och sen att han Norrlösa för nät kom vi som Norrlösa det hade omlött I hemmasyna att det flottet sig jag hade det att flera läsarbrev för Lovåportalen då men här kommer in att vi har en största gång men nu har jag det en så stor del som heter ju är att Torreira heter er Torre Gärstabad det är det älkörst ja och man ser det Så när jag kommer norr så Oliver är rättkänd. Brillorna är inne I nösen och fototaljer av brinkorna. Så var hatter Oliver och han ägde så inte så lös ut. Och så kommer en råkande och rännande och boltrande och snackar till John William. Får allt att rycka och klappa. Jo, hatter tar bara er och det ska vara så.
kommer det, men här är det mäktigt kvärt att skrona, tack att vi kommer att lyssna till morgon av och lyssna till det. Arn, if jag lät att släppa där, lät att släppa som huvudstyr, pressa, läser till Kjolver, Norrlösa. Om, vad säger du om Kjolver? Om man läser Norrlösa, ja, ta kör i, ja, ta i bläge, kommer som pappers utgava, kommer till honom, så läser jag det, och är det väldigt ofta inne här och syns att de läser det. Og ofte annet så det så heppen, hun kjenner det så mye vel, legger ikke om siden. Så har det en god mynd som vi kanskje kan bruke, og hjemme siden ikke har gått morgenfølger, så ringer jeg til John William og spyr pent. Ja, ja, sier han, så skal jeg bare bruke mynden av, så sier jeg for eierne, finnes det ordet. Så jo, jeg bruker Norrløs i Rattlenex, det kjører jeg. Kári Olsen, fra Gå Morgon for Gjør, takk for samlerne. Og om du ikke vil her nå, det samme Jokken, så får jeg innkjøre deg en fremhaltende gående. Takk for det. Gå Morgon for Gjør, han leverer her i Norrløs under morgen og gjør denne reportasje her fra Stenon, med landet i Vrandåsa, vi på Ejjøn William og Oliver. Og så har du også haft en tått vi har kjelt av skålet. Akkurat han tåttet den kan suttes inn i høymasynet til Kringgårdsmål under morgen.